Kronohagen i Helsingfors. I sina rikt smyckade sekelskiftshus och exklusiva restauranger. Kunde vara en finare stadsdel i vilken europeisk storstad som helst. Om det inte vore för det här huset. I hörnet av Skötullsgatan och Estnäsgatan. Som idag hyser två universitetsfilialer. De som arbetar här får nämligen regelbundet besök. Besök från en annan tid. Folk som arbetar över i de gamla lokalerna har berättat om märkliga ljud och hotfulla röster. Om nätterna kan den gamla byggnaden bli nog så skrämmande. Här är ett av de gästrum som universitetet upplåter åt långväga besökande. Ett enkelt men trivsamt rum mitt i stan. På många som har övernattat här har vistelsen i Helsingfors gjort ett outplånligt intryck. Men kanske inte ett sånt intryck som turistnäringen vill skylta med. I de flesta fall handlar det om oförklarliga ljud. Men det har även hänt att folk har känt en högst påtaglig närvaro i rummen. En närvaro av något okänt och skrämmande. Sin nuvarande form fick tomten 1905. Då här uppfördes ett fyravåningsbostadshus ritat av Valdemar Aspelin. Det sägs att huset då en kort tid disponerades av en rysk officer. Och enligt sägnen är det han som går igen. Den nattliga besökaren kommer så ofta att man har gett honom ett namn. Alexis.
Alexis och hans hustru Olga hade just flyttat hit från Sankt Petersburg. Äktenskapet var sedan tidigare i gungning. Och det blev inte bättre i Helsingfors. Olga! Alexis var ofta bortrest i tjänsten. Och långt från släkt och vänner blev Olga snart djupt olycklig. Det berättas att Alexis blev anklagad för förräderi. Sånt hörde då till vardagen. I Ryssland hade en generalstrejk just brutit ut och myndigheterna var livrädda för att revolutionära idéer skulle slå rot i de egna leden. Alexis Petrov. Alexis, som var en trogen royalist, såg anklagelsen mest som ett dåligt skämt. Till en början. Alexis släpptes efter en vecka. Efter att en inflytelserik släkting gått till god för honom. Nu skulle han leta upp och förstöra ytterligare dokument som gömts i hans hem och sedan finna de ansvariga för komplotten. Han hade också bestämt sig för att söka en tjänst i Sankt Petersburg för att om möjligt rädda äktenskapet. Alexis insåg att allt var förlorat. Mordet på hans rival skulle knappast tala till hans fördel. Vad som sedan hände
är höllt i dunkel. Vissa säger att han dömdes till döden och avrättades. Andra att han hängde sig här uppe på vinden. Det finns tecken som tyder på det senare. Vaktmästarna på universitetet går ogärna upp till förvaringsutrymmena på vinden. De säger att de drabbas av ångest under de gamla takbjälkarna. Och ofta refererar man till en händelse som ska ha utspelat sig där för bara några år sedan. Alexis och Olgas sorgliga öde görs ibland påmint på ett mycket brutalt sätt. Det gamla huset inhyser nämligen också universitetets musikarkiv. Men vissa menar att hyllorna rymmer mer än gamla notblad och att det kan vara farligt att gräva för mycket bland alla gamla dokument. Thank you.
Alexis kamp för upprättelse fortsätter alltså. Hans död befriade honom inte, utan blev bara början till något mycket värre. Något som varar för evigt.